Sedan ska jag beräkna sannolikheten för en träff. Och då skriver jag sannolikheten en träff. Sådär. Och då tittar jag i diagrammet. Hur kan jag få en träff och en miss då? Jo, antingen så kan jag ju först träffa och sen missa. Eller först missa och sen träffa. Så att jag har de här två alternativen. för min promenad i det här trädiagrammet. Så då tar jag och tittar på summan av den promenaden multiplicerat eller adderat med den promenaden. Så alltså jag tar 0,6 multiplicerat med 0,4 adderat med 0,4 multiplicerat med 0,6. Och 0,6 multiplicerat med 0,4 är det samma som 0,24. Och 0,4 multiplicerat med 0,6 är det samma som 0,24. Så det här är alltså det samma som 0,48. Så Sannolikheten för att träffa en gång och missa en gång är alltså 0,48. Så nästan 50 procent. Lite knappt.